Nolla där, vad fan. Ska jag gå B igen? Någon annan vill gå B. Jävla bra! Sista killen är A. Jävlar vad han tog! Okej, kolla på det här. Vi går A igen, om vi bara får ner A, då har vi något sådär A. Nej, det såg ut som du såg någonting. Kolla med upgraden av honom. Jävla. Bang. Om man var nära att du skulle ta den här. Jag ska bara köra med A alltså. Jag hatar inte det. Det här är lugnt nu. Två runder, tre runder kvar. Två runder för att... Alltså, två runder och då har vi vunnit och då är det som jävlar nu. En runda kanske inte. Ska vi köpa en bättre nu? Ja. Här är på topp. Topplå ner. Han får inte topplå, han är död. Topplå! Nej. Jag kommer till dig, Karlsson. Jag fick topplå. Han är överhärdes. Simon! Jag sköt dig, fan! Kom igen, 4-5 för fan! Årets vändning kan det vara nu! Jag sköt dig. Du hade nog toppan om jag hade dött. Ja, det. Kom igen nu gubbar. Jag säger A igen. Jag går upp i B så att bara kollar micken. Jag bara, jävla micken. Gå B bara. Ta bomben. Jag kan inte Jag vet att han låg förut.
ner under skorran. Här fick jag någon. Kom om! Först tänkte jag det här onödigt nu. Han ligger spån, han är spån, sniper istället. Nej, jag håller hela mitten, jag håller hela mitten. Jag plantar deras spånsida. Jag håller hela mitten. Nej, han fick mig i röven. Han är sniper istället. Nej, Simon. Det var han, du såg honom. Gå fram på morstid. Han vet inte att du dör. Nej, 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 gå kolla på honom. Nu har den, nu har den. Nej, men spring till bomb. Ja, men alltså, jag har koll. Ja, du gör mig så jävla rädd med ditt spelande. Jag har ju 100% koll. Ni bara, nej, nej, det är liksom ja, alltid. Du typ ser, du typ hoppar bak och så ska du gå till B typ. Man bara, nej, vad gör du? Ja, det vill jag. Det är säkert. Kom igen, ja, ja. Fan. Kan, ja, skjuta. Om vi vänder här, då är det fan året fram. De här är jättesvärt. De här är jätte... Ja, men kör nu. Tänk inte på det. Tänk bara på den runda matchen. Har ni sett någon? Jag har inte sett någon på mig, men de kan gå med. Värsta bara, det är kan någon kolla mig så att ni ska ha mer röven på mig? De kan komma toppcontainer på mig. Alltså jag kan kolla, ja. Alltså du menar... Ja. Ja, det är ju kvar alltså. Snyggt. Ut och kunna leka. Bra! Ta på den här sista! Han blir utan törnad. Han är jättenervös. Jodå på! Vilka är de här? Shit, vad fritt! 05! Du tänkte! Vi har bäst i världen! Vem är bara ett alltså? Shit! Jävlar! Från 5-0 och vi blir bussräffade i rökan till 6-0.